Ja, det är den 1 maj idag, arbetarnas stora helgdag, och med oss för att kommentera detta har vi Marcus Allard från Örebropartiet. Så jag tänker, det här är väl den bästa formen av kompensation att vi... Flera saker, alltså generellt machiavellisk aspekt, eller så här, maktpolitiskt så är det ju väldigt smart att göra. Och det finns ju bara ett parti som i princip har praktiserat den typen av doktrin tidigare. Det är värt att utkämpa det politiska kriget på det sätt som man gör.